Hej! Matematik grundläggande, sidan 270 i boken, Vux 1. Fråga nummer F75. Hur många procent rabatt motsvarar erbjudandet? Köp 4, betala för 3. När man köper 4 så betyder att om en sak kostar till exempel x kronor. Om jag köper 4, då blir det x här och x här. Då måste jag betala 4 gånger x. Men eftersom det finns rabatt så betalar jag bara, jag köper 4 men jag bara betalar för 3 betyder jag betalar x här, jag betalar bara 3x. Det här betalar jag inte för. Så med rabatten blir 3x och före rabatten eller utan rabatt 4x. Skillnaden mellan 4x och 3x är bara x. Så det här är skillnaden eller förändringen. För att veta hur mycket så tar jag den här skillnaden, delar med priset från början, 4x. Och när jag delar x med x, då blir det bara 1 kvar. Som om jag har här 1 x, men man skriver inte. Men senare när x förkortas, då blir det en fjärdedel kvar. Och en fjärdedel, samma sak som 0,25. Och 0,25 i procent, då är det 25%. 25%. Det finns annat sätt. Man kan säga att om en vara kostar till exempel 100 kronor och jag köper 4 stycken, då blir det 4 gånger 100. 4 gånger 100. Då betalar jag 400 utan rabatt. Men nu betalar jag bara för 3 av dem. 3 gånger 100 så betalar jag bara 300. Skillnaden mellan 400 och 300 är 100. Och 100, det här är rabatten, delar med priset från början. Och så den här nollan med den här nollan, så är det en fjärdedel. Precis samma sak som 0,25. Och det är 25%. Fråga F76. På en folkhögskola är 35% män. Av männen 42% är över 30 år. Hur många är över 30 år? Om alla elever är 320 stycken. Det finns 3 sätt kanske att räkna. Det första, att räkna bara med ett steg, och då tar man bara 35% gånger 42% gånger 320. Och 320 betyder den är här. Man kan skriva här. 320. Så den är i täljaren. Så det är bara med miniräknare. 35 gånger 42 gånger 320 delar med 10 000. Delar med 10 000. Så miniräknare. 35 gånger 42 gånger 320 delar med 1, 2, 3, 4 lika med, det finns 47, men eftersom man inte ska skriva kommatecken, eftersom det här är antal, så 47 män. 47 män. Så. Annat sätt är att först tar man bara 320
gånger 35%. Och när man räknar så kanske med miniräknare den här nollan. 32 gånger 35 delar med 10. 32 gånger 35 delar med 10. På skolan finns 112 män. 112 män. Av de här 112 är 42% över 30 år. Så vi tar 112 gånger 42%. Betyder 112 gånger 42 delar med 100. Gånger 42 delar med 100. Då får vi igen 47 män. Samma sak. Lika med 47 män. Fråga 77. Till en cykelutflykt har 40 personer anmält sig. Av de här 40, 65% kvinnor. Så kvinnorna är mer. Innan man startar kommer ytterligare 3 män och 7 kvinnor. Så de är 40, kommer 10 till. Då blir de 50 nu. Det kommer 3 män och 7 kvinnor, betyder det kommer 10 personer som vill vara med. De vill också cykla. Nu, hur stor del av cyklisterna är kvinnor? Hur stor del är kvinnor? Innan det kommer nya ska vi räkna hur många kvinnor finns. Kvinnor och män tillsammans är 40, men 65% är kvinnor, så kan vi räkna hur många kvinnor finns det i början. Så alla är 40 gånger 65 delar med 100. Den här nollan med den här nollan. 4 gånger 65 delar med 10. 26 stycken är kvinnor. Så skriver jag här 26 stycken kvinnor. Sen kommer 3 män och 7 kvinnor. Hur många kvinnor blir det? 26 plus 7. Det blir 33 kvinnor nu. Och 3 män kommer. Alla var 40 från början. Nu kommer 3 män, 7 kvinnor, betyder det kommer 10. Så 40 plus 10, allihopa blir 50 stycken. Män och kvinnor tillsammans. Män och kvinnor. Av de här 50, bara 33 är kvinnor. Så 33 delar vi med 50 gånger 100. Den här nollan delar med 5, 1 delar med 5, 2 gånger 33. 66% är kvinnor nu. Mer än hälften är kvinnor nu. Så. Ha det så bra.